Tack Scott. Jag är helt förstörd, men det jag älskar den känslan. Alltså. Det är inte någonting för alla, men för mig är det definitivt. Alltså det var jävligt bra. Det är kompetent. Bra känslan. Kan du visa? Tjena och välkomna till ytterligare video. Så i denna videon så ska vi åka till Stockholm och hälsa på Itron-grabbarna. Och yeah, det blir jävligt kul. Så nu är vi på Kalmar flygplats. Välkommen, så kommer ni i shorts. Ja, det är klart. Och så... What? Expected flight time today is 1 hour. Snacka med det där i tisdags, alltså jag håller med, alltså det är, jag kan inte tänka på något i alla fall, och har det varit något så håller de inte på nu i alla fall. Alltså man ser ju typ inte folk göra det här i Sverige, det är ju så för att typ ut i USA så. Ja men exakt, det enda jag tänker på är Gasp, alltså that's it. Ja, ja exakt. Och de är ju med i USA, men det är Sverige också en del såklart, men det är inte på samma sätt. Här var så tvätt så är det kö i toaletten. Från ingenstans. Jag tänkte direkt säga bara att jag typ att jag är någon sån här kriminell som bara kommer för att alla i kön. Ja. Du hade den stilen när du kom in där, den liksom attityden att ja. Gör jag vad fan jag vill. Kom igen sen. Vad säger du Ludde? Ja, nu jävlar, nu är det dags. Nu är det dags, hej. Dags. Jag är inte van att se dig så här, Martin. Är det så? Nej alltså ditt ansikte, du måste ha gått ner typ. Hur mycket har du gått ner sen du var på min tävling? Ja, men typ 4 kilo. Ja, i ansiktet. Ja, men allt kanske bara var i ansiktet. Det känns nästan som att allt var i ansiktet. Ja. Det är en annan gubbe. Men det är vi fan med här då på Iron House. Ja, jag var här förra veckan på sen, men förra sommaren ju. Mm. Ben. Ben. Det skulle vi ha filmat ju. Ja. Big Trey. Ja, men vi hade ett jäkligt bra pass då. Ja, alltså det var jävligt bra. Det enda var typ att det var löket så in i helvete. Men det var det. Det var någon känsla liksom. Ja, men det börjar bli lite svalt. Det känns som att det kommer bli en riktigt bra kväll för träning. Ja. Jag säger ni boys. Ja. Jag är taggad. Du bara, är du bara in och lyssnar. Barapparappa! Tjena! Har ni hört talas om 35an eller? Yes, nu är vi framme på gymmet här. Ska blanda till mig från Royce. Och sen så ska de andra grabbarna destroya lite. Jag sitter och chillar, blir fotad. Och sen blir det ben för min del. So that's how we roll. Ska vi köra ben idag som ni ser, eller ni kommer se menar jag. Ska bara dricka lite intra så nu bara stå. Thank you.
Jävlar. Mycket var det? Den här brinner alltså. Ja. Som är. Är det övning 2-3? Det är en övning. Ja. Kör bara 2 set på det här. Det räcker. Okay. Ja. Du fucking är då? Fucking är då. Let's go. Det är det jag väntar på. Let's go. Fuck. Kom igen nu Martin. Let's go! Nu åker vi. Det är riktiga vikter och inga jävla fotvikter som typ Nordic Wellness och så. Nej, skämt så. Nej, men i alla fall så när vi kört andra övningarna, hacksport, är helt förstörd. Men det jag älskar den känslan alltså. Det är inte någonting för alla, men för mig är det definitivt hemma alltså. Så nu har vi bara 3 övningar kvar. Så det är adaptor, jag har benspark och en till lågkör. Ni får se dem en efter en där. Och så får ni se vad som händer sen. Det vet man ju aldrig med de här killarna, eller hur? Ha det bäst. Yeah baby! Yeah, nu är vi live. Sista övningen, ligger en low curl så vi egentligen börjat med den. Men jag gjorde ju inte det för det har ni redan sett. Yeah! Kör vi, fuck this shit. Bra!
Kom igen nu. Alldeles för lätt alltså. Men du fick ut en hel del. Ja, men jag är helt förstörd nu alltså. Det är bra. Kör vi. Var den alltså fucking redo ut i alla fall? Är de bra eller? Ja, de är små säger man. Träna bättre, sluta vara dålig. Säger vi så. Det var allt för detta benpasset. Vi sitter med post-workout, men jag har inte tränat med Ludde. Det är Ludde som har tränat med de andra. Ja. Spencer och Daniel. Yes. Det är passet bra eller? Det är jäkligt bra. Grabbarna körde på som fan. Det var kul. Det var roligt. Och du hörde det i bakgrunden, tränade hårt också. Ja, man måste ju träna bort, man kan inte chilla någonstans. Jag passade ett set i hackskotten. Du gjorde mer jobb där än vad de flesta gör på ett helt pass. Ja, alltså, totalt var passet typ 11 set, men alltså, jag var redan förstörd efter det setet i hackskotten där. Men det är så man jobbar liksom, man, när vi kör hög intensitet, låg volym. Då blir det inte så mycket set om vi ska in 8-8 och 6. Känner du att bena är redo att fyllas på med glykogen och lite fin triglycerider eller vad fan heter det? Ja, men exakt fett. Ja, för fan. Alltså, och jag hörde ju att på menyn står det kycklingburgare, della kete, luddebase. Det är också hemmagjorda klyftpotatis. Men innan du blir serverad det, då kommer du även få uppleva lite pizza och hemmagjorda vitlöksbröd. Jävlar, alltså det är ju rena kalaset. Alltså, man kan nästan tro att det är min födelsedag, fast jag redan fyllt ju. Det är, jag skulle säga att det är bättre än min födelsedag. Det här är, ja, min födelsedag gjorde jag inte så mycket ändå. Lite skottårs födelsedag. Ja, det är så. Ja, det uppskattas. Från Bill och Bull. Vi syns när vi är hemma hos mig och käkar burgare. Ja, det är bäst nu. Sitt still. Åh, voilà, Pepsi! Andela TikTok. Utan. Åh, Pepsi. Vad säger du, Abbe? Jävlar, du stolpe. Vad säger du, Abbe? Pepsi. Pepsi! Eller klipper du vid eller så? Nej, men det är skitsamma. Det är ingen som bryr sig. Ska du lägga ut det? Ja, men säger något riktigt olämpligt tar jag bort det. Säg så får vi se hur olämpligt det är. Alltså säger något olämpligt här, men han säger inte det. Jag kan klippa bort det. Tar du en handduk? Ja, jag tar gärna. Tack som fan, brush. Säg då. Nu vill jag ju veta hur du sagt. Jag säger något olämpligt, men så säger du inte det. Då får man ju tänka att du pussar. Jag ska säga. Gå på. Vad fan var det för? Bacon. Ja, jag tyckte det, men det var jävligt sött. Eller är det bara jag som inte är så van vid sådana smaker? Har du en skej? Vi ser när man bakar, herregud. Mysfarbror. Ja, för fan. Det här, Martin. Det här kommer vara ditt bästa cheat meal på väldigt länge. Ja. Ja, men det har väl ändå jag förtjänat nu, va? Det tycker jag förtjänar. Kommer precis ut ur duschen här och sen så känner jag doften och den här. Alltså, det är fan magi det här. Hur smakar det bacon? Bacon var jättefin. Väldigt god. Väldigt fint. Men här får vi ju hela kalaset. Så, Macke. Här håller jag på att fixa lite nötter här också. Oh, nice. Macke. Ja, nice som fan. Fattar att du ska sitta och skippa på allt det här bara för att Lunde. Jag har ju jobbat här borta för en vecka i sträck. Jag har bara stäckats bort här. Ja, det är jävligt synd. Du har ju kommit till att ta mig lunchen här. Bygg lunchen. Börjar den här idag. Macke. Ja. Du måste få film på det här. Alltså. Vad säger du, Spencer? Jävligt hungrig. Kommer äta tills jag spyr. Ja, Daniel har varit. Fan, vi ska ju ta mig i maten idag. Det blir för långt uppehåll med maten. Här. Tube of terror. Vadå, var nötterna i det? Vadå, vad är det där för skogen?
Vi har två stycken där i som är next level hårda. What the fuck? Ja, men jag fick ju en sån där. Oh! Nej, det är några som är... Alltså, vad fan är det här för? Jag fick en vanlig, jag trodde alla var samma. Och tre håller på att leva. Oh, nej. Alltså, jag och Mackan pratar om, kan inte snälla tre få den starkaste nöten? Och så fick jag det. Vad är det? När fan ska du sluta?